4312 eller 5311. Ölensbrunn är 6,1 kilometer lång. Så har vi bilden. Verkligheten. Så har vi 6,1 kilometer lång. Och vad säger den då? Hur lång är bron på en karta i skala 1? Så. Och 50 000. Och i skala kan jag tänka att det är centimeter. Okej? Så ska vi titta. Vi omvandlar 6,1 kilometer i centimeter. Så om vi har en kilometer där så har vi 1000 meter. Och sen har vi en meter där är det 100 centimeter. Ser ni där att man kan göra det så. Så kilometer blir 1. Meter blir 1. Så har vi bara centimeter kvar. Så har 6,1. Det blir så här med 10 000. Så har vi 6, 1 och sen 4 nollor. Så 610 centimeter. Mm. Då så, om vi kallar verkligheten för, nej, bilden för x. Så har vi x. Dividera med 1 är lika med 610 centimeter dividera med 50 000. Så den här blir 61 dividera med 5 så har vi 6 eller 1 och sen har vi 1 där, 11, 2. Sen har vi 1 där igen så har vi 10. 10 dividerar med 5 är 2. Så 12,2 centimeter är det. Mm. På kartan alltså.